Vad är det med dig? Är du full eller? Nej, jag är trött. Fruktansvärt trött. Men varför går du inte hem och lägger dig då och sover hela vintern som alla andra björnar? Jag kan inte det, har jag ju sagt. Varför då? Jag har inget ID-kort. Min chef känner inga gränser. Alltid motarbetas man utan synbart skäl. Dagligen så känner man tydliga tendenser att han nästan aldrig vill personalen väl. Hackande han går sin rond, påpekande brister, njutande av all sin makt från sin styrpulpet. Alla fel förs nogsamt in i ett stort register. Inga gränser känner den, chefens fisighet. Vaksamt kontrollerande synas personalen. Tonen är insinuant och hans blickar bränns. Cyniskt spankulerar han sakta i lokalen. Fisigheten hos min chef känner ingen gräns. Stämningen är tryckt och spänd, hämmad och förhårdnad. Chefens ande vilar tungt som en klibbig smet på varenda axel hos varje underordnad. Effektivt den kuvar oss, chefens fisighet. Men så går han för en stund, går på toaletten. Då kan alla andas ut utan att han vet. Allt blir smått befriande och man ser vignetten av en lycklig arbetsplats utan fisighet. Men så kommer han igen, lägger strax på locket och vi sitter snopna där, vilsna, utan hopp. Som om alla kloten stals när man spelar krocket. Fisigheten hos min chef känner inget stopp. Jag ska också bli löpare när jag blir stor. Jag ska bli seglare.
jag skulle vilja se på en bil. En Arnold hade jag tänkt mig. Arnold? Ja. Ja, det vet jag inte om jag har någon som heter. Vet ni, att jag är en riktig hönsfjärna när det gäller bilar. Ni har säkert rätt. Det finns säkert ingen bil som heter Arnold. Då fick jag det ifrån Arnold, så dumt. Ja, vad kan det ha varit för bil ni tänkte på då? Det var en Arnold. Jo, men jag tänker på det. Visst var det en Arnold? Har en bekant som har en sån? Hemskt bra bil. Arnold. Jo. Det är inte er bekant som heter Arnold? Nej, vet ni vad? Dum är jag visserligen ibland, men så dum. Jo, det var det ju. Arnold och Honda, ja. Hon heter Honda, hans fru. Ja, annars kunde man ju tro att bilen var en Honda, för det finns ett bilmärke som heter... Nej, det är hans fru, det är jag säker på. Arnold och Honda, jo, så var det absolut. Nej, bilen heter något annat... Jesper? Ja, det heter det. En röd Jesper hade de. En sån vill jag titta på. Ja, Jesper vet jag inte heller om vi har någon bil som heter. Det behöver inte vara röd. Jag kan tänka mig en blå eller svart. Ja, vi har nog ingen Jesper överhuvudtaget. De som är så vanliga. Alla har dem nu. Det kan inte vara sonen som heter Jesper. Vem son? Arnold och... Hondas. Nej, snurrig är jag kanske. Dålig reda på mig har jag, men... Jo, det är det ju. Lille Jesper. Jag blandar ihop det här. Jesper är sonen. Men hur visste ni det? Känner ni också Arnold och Honda? Nej, inte alls. Det var bara en ren gissning. Alltså, ja. Jesper är sonen, ja. Men vad heter bilen? Ja, men heter hon verkligen Honda då? Ni är säkra på det, så att det inte är bilen? Nej, hon heter Honda. Bilen heter något annat. Men vänta, det stod ju någonting i motorn som jag skrev upp. Ett nummer. Ja, vänta. Här har jag det. 967243285341 2. Det är ju chassinumret. Ja, just det. Så heter det. Skrev ni upp chassinumret? Varför det? Så jag skulle veta exakt vilken bil det var. Ja, då hade det väl varit bättre att skriva upp märket. Ja, men det tänkte jag. Det kommer jag ihåg. Det behöver inte jag skriva upp. Men var det inte en Honda då? Ni kanske har tagit fel på er väninna och bilen. Nej, hon heter Honda. Herregud, jag kände henne sedan hon var liten. Hon har en bror som heter Morris. Men vad heter bilen? Åh, jag vet ju så väl. Volvo? Saab? Kan det ha varit det? Ja. Japansk? Nej, den är svensk. Deras var japansk. Honda är japansk. Nej, herregud, korkad och vimsig kanske jag verkar. Och tappar bakom en vagn också. Men att jag inte skulle se skillnad på min väninna och en bil, det är bilen som heter Honda. Hon heter ju Mazda. Just det, Arnold och Mazda. Åh, hur kunde jag ta så fel? Mazda är också en bil. Är det det? Ja, den är också japansk. Vänta nu, jag har rört ihop det här fullständigt. Det måste vara värmen eller kylan eller pollen eller vanlig åderförkalkning eller vad det nu kan vara. Men han heter ju inte Arnold utan Morgan. Och hon heter inte Mazda utan Mercedes. Och sonen heter inte Jesper utan Renault. Och så heter de Hillman i efternamn. Men vad far och heter bilen? Och var fick jag Arnold ifrån? Jag heter Arnold. Ja, just det. Det stod ju där, ja. Arnold, så lustigt var det där det kom ifrån. Ni vill alltså ha en bil. Om jag har förstått saken rätt så söker ni antingen en Honda, en Mazda, en Morgan, en Mercedes, en Renault eller en Hillman. Det är bilar allihop? Ja. Jösses, jag som inte ens har garage. Har ni körkort? Nej, men det ingår väl i priset. Nej, det gör det inte. Det sa de när jag ringde. Vart ringde ni? Ja, säg det. Det kanske inte är så klokt det där med att köpa bil i ert fall. Hör på nu här, lilla Arnold. Snurrig hisp kanske jag verkar och dummare än tåget ibland. Tåget förresten. Jag tar tåget istället. Så behöver jag ingen bil. Ja, det gör jag. Hej på sig, lilla Arnold. Trevligt att råkas och språkas. Det med att vanlig nässpray kommer inte åt ordentligt och tränger inte in i näsans alla delar och kan därför inte göra ett fullgott jobb. Därför kan jag inte använda vanlig nässpray eftersom den är underdimensionerad och feldoserad och så luktar den inte gott heller. Och jag vet inte om det är något konstigt med min näsa, men vanlig nässpray räcker helt enkelt inte till. Jag kan göra slut på en hel flaska utan att det händer någonting. Därför har jag nu provat alla nässprayer som finns i marknaden. Och det är klart, vissa är bättre än andra, men ingen är bra. Ingen! Tornado nässpray. Inte bra den heller alltså. Eller? Jo, det var ju det jag skulle komma till. Tornado nässpray är en ny sorts nässpray som blåser allt ditt näsbörs dit pepparn växer. Sluta peta näsan. Tornado nässpray gör jobbet åt dig.
nu med tvåhandsfattning, extra behållare och högtrycksventil. Hej, jag har köpt en ny kamera. Jaså? Det är en Tornado. Otroligare kamera har du inte sett på vykort. Jaså? Den har elektronisk motivuppletning. Åh, vad betyder det? Den letar upp motivet själv. Jaha! Och så har den datorstyrd gallringsfunktion. Vad betyder det? Den gallrar bort ointressanta detaljer i motivet. Jaha! Och så har den automatisk detaljreplacer. Jaha! Och vad betyder det? Den ersätter de bortgallrade detaljerna i motivet med intressantare. Fattar du? Aldrig mer ett misslyckat kort. Ta ett kort på mig då. Det är redan gjort. Den här kameran tar bilden innan du ens hunnit fundera på att ta den själv. Hur blir det då? För den framkallar väl direkt också? Självklart. Tornado. Den nyaste kamera som gjorts. Vad är det för fel på mig, doktorn? Ni har fått pipskägg. Idag ska vi alltså få vara med om hur det går till när det väldigt trevliga barnprogrammet om Murenan Morena spelas in. Och som ni ser bakom mig här så går det åt två personer. Och det är de väldigt trevliga bröderna Block som tillsammans ligger bakom den här populära och väldigt trevliga barnfavoriten. Det är lillebror Åland som sköter agerandet med sin tunga, medan storbror Uppland låter ut sin röst och alltså sköter replikerna. Det är också han som skriver manus och tränar lillebrors tunga så att den hålls smidig och vig och kan utföra alla de krumbukter som krävs för att Morena ska behålla sitt grepp om barnen. Pappa var en inkokt ål som fick koka egen tvål. Hur kom det sig att ni fick den här trevliga idén med Murenan Morena? Jo, det var en gång när jag skulle klä upp Åland för att han hade varit dum mot mig. Och då sparkade jag Åland och tryckte upp han mot en vägg och sa, jävla Åland. Och då räckte han ut tungan till mig och då tänkte jag att det skulle man kunna göra någonting av. Så gjorde jag det. Vad trevligt det låter. Vad säger Åland själv? Han säger ingenting själv, det är jag som pratar hela tiden. Ja, men jag menar privat så här nu. Hur tänker du nu? Ja, vad säger du, Åland? Är det inte väldigt svårt att göra så där med tungan? Men det är inte alls svårt. Jag har det i blodet. Men det var ju inte han. Nej, det var jag. Varför svarar han inte själv? Han är ju Morena nu.
Ja, men det behöver inte vara nu. Vi skulle ju visa hur det går till att göra muränan muräna. Ja, men... Så här går det till. Ja, men jag vill ju prata lite med mannen bakom muränan muräna. Det är jag. Ja, men det är ju Åland som, så att säga, förkroppsliga figuren, eller hur? Hur tänker du nu? Det är ju Ålands tunga man ser. Ja, men det är ju min röst. Du får titta hur mycket du vill, men ska du prata? Och ska du prata med mig? Okej, då pratar jag med dig då. Det är inte så händelsevis att Morena behöver en kamrat. Vad menar du? Plattfisken Pryo. Det bästa med Tornado telefonsvarare är att man kan höra vad de säger. De som ringer alltså. Har man barn så har man ju ofta inte tid att svara i telefon. Ja, och då är det ju bra att ha en telefonsvarare som sysselsätter barnen medan man svarar. Min förra telefonsvarare hade så många knappar att man blev knäpp. Men nu har jag en Tornado som bara har en knapp. Så nu gör det inget att jag är knäpp. Köp en, du också. Tornado svarar i telefonen åt dig, när du inte själv kan svara i telefonen alltså. Fattar du, yeah. Ursäkta, men hur vågar du stå och dela ut dina visitkort sådär? Här är inga problem. Jag har en Tornado. Tornado? Här, jag ska visa dig. Så här ser den ut. Vad fin den är. Det här är en adapter och det här är en telefon. Vad har man den till? Ja, det är den man ringer med. Ja, det vet jag, men jag menar adaptern. Den sätter man i väggen, förstår du. Åh. Ska du inte fråga något också, Olle? Nej, jag fattar. Tror jag. Vad bra. Nu ska vi tala in ett meddelande. Då gör man så här. Man trycker på knappen och pratar. Hej Pucko. Du har kommit hem till Leffe. Jag är ute och jagar brudar. Men talar gärna in ett meddelande på min nya Tornado. Så kanske jag slår en pling när jag kommer hem. Hej då. Nu ska vi höra hur det blev. Då trycker man bara på knappen. Hej Pucko. Du har kommit hem till Leffe. Jag är ute och jagar brudar, men talar gärna in ett meddelande på min nya Tornado. Så kanske jag slår en pling när jag kommer hem. Hej då! Det blev ju precis som du sa. Ja. Tornado svarar i telefonen åt dig. När du inte själv kan svara i telefonen alls. Jag är inte hemma just nu, men talar gärna in ett meddelande på min nya Tornado. Så ringer jag upp så fort jag kan. Hej så länge. Ja, det här var Loket ifrån Bingolotto. Och är det nu ingen hemma så är det ju jätteotur. För du har ju alltså vunnit chansen att vinna 3 miljoner nästa vecka på vårt jackpot-chans-jul. Men då måste du alltså svara nu. Hallå, hallå. Hallå. Ja, då är det tydligen ingen hemma där. Hallå, hallå. Nej, ingen hemma. Ja, vi får ringa upp någon annan då som får vinna 3 miljoner. Hallå, jag är hemma. Hallå, Loket. För jävel, jag är hemma. Hallå. Jävlar. Tornado svarar i telefonen åt dig. När du inte själv kan svara i telefonen alls. Så fattar du, yeah, yeah.
Visst, ring du oss och beställ en Tornado. En obegripligt lättfattlig instruktionsbok medföljer. Du kan ringa oss när som helst för jämnan, oavbrutet, så mycket du orkar. Och du kan vara helt säker på att du får fram din beställning. Här på TV-chock svarar vi nämligen i telefonerna och håller inte på att larva oss med telefonsvarare. Nu blinkar din lampa, Krille. Ska vi höra vem som har ringt? Ja, det kan vi göra. Tjena, Krille. Det är Gittan. Har du skaffat ett telefonsvarare? Vad häftigt. Och den vill man ju gärna kika på, hörru du. Jag pinglar dig lite senare. Puss och kram! Tornado svarar i telefonen åt dig. När du inte själv kan svara i telefonen alls. Med en Tornado slipper du prata med folk. Kanon! Vad vill du, eftersom du hälsar? Konrad Krause från myndigheterna. Vilka myndigheter? Ni trilskas, hör jag. Men ni ska inte göra, ni ska inte behandla mig som skit bara för att jag är från myndigheterna. Jag behandlar alla som skit. Jag varnar er, fru Einstein, ni gör det bara värre för er. Det gör jag inte alls. Vet du vad jag gör? Vill du verkligen veta vad jag gör, Konrad Krause? Uppriktigt sagt så skit jag i det. Jag sågar upp bordet så att vi alla ska få plats att äta ikväll, så hör vi det. Den logiken förstod jag inte. Det finns ingen logik i det. Ni har en son, fru Einstein. En. Ja, en. Vad skrattar ni åt? Jag har fyra. Fyra? Det stod det ingenting om i våra papper. Ni kan inte räkna så långt i era bongosrummet. Det är därför det inte står i era papper. I våra papper står det att ni har ett barn, en pojke som heter Albert. Albert Einstein. Jaså? Men är det så att Albert har fått tre tvillingbröder? Försök inte med mig, fru Einstein. Jag är visserligen bara vanlig tjänsteman, men lite vet har jag alltid i huvudet. Man får inga tvillingbröder om man har med sig från början. Dessutom heter det inte tvillingar när de är fyra. Det är fyrlingar! För det första hade jag inga tvillingar, sa du ju. Och det spelar det ingen roll vad det heter. Albert har skrivit en uppsats. Och för det andra kallar jag mina barn för vad jag vill. Albert har skrivit en uppsats, sa jag. Vad har han skrivit för något? En uppsats där han ifrågasätter Newtons grundläggande fysikaliska lagar. En mycket obehaglig liten avhandling som kommer störta oss alla i fördärvet. Albert känner ingen Newton. Hej mamma. Är maten klar? Vad får vi? Inte kolpudding va? Jag vill ha fläskkotlett. Har du någon ring? Men vad satan, är ni sex nu? Ja, vi blir två till, ja. Där ser du Konrad Krause, så var jag det. Vem är du? Konrad Krause. Är det pappa? Hej pappa. Vad har du va? Är det hemligt? Nej, det är inte pappa, han är från myndigheterna. Åh nej! Fy fan! Sluta! Lägg av! Det här ska jag komma ihåg! Vem av er är Albert? Varför blir ni bara fler och fler hela tiden, era satans lymlar? Och varför är ni tvillingar allihopa? Det är Einsteins tvillingparadox. Vad är det för skit? Vi är tvillingar allihopa fast vi är sex. Det är väl en paradox? Ja. Vem av er är Albert? Ingen. Alla. Gissa. Inte jag. Hur så? Han är inte här. Är han inte här? Finns det en till? Ja, det gör det säkert. De blir fler och fler hela tiden. Albert har skrivit en uppsats. Newton hade fel. Tröghetskrafterna utgör inte alls något bevis för absoluta rummets existens. Alla rörelser är relativa. Kroppen accelererar inte relativt det absoluta rummet, utan relativt andra kroppar. Newton trodde att det fanns två olika massbegrepp. Trög massa och tung massa. Men det gör det inte. Det gör det visst. En fritt fallande kropp är inte påverkad av någon kraft alls. Det är den visst. Varken tyngdkrafter eller tröghetskrafter. Jo, det är den. Tyngd och vikt är samma sak. Nej. Distinktionen kan inte upprätthållas. Jo. Den måste upprätthållas. Trög och tung massa är ekvivalenta. Vi får inte överge Newton.
Hela vår samhällskropp vilar på Newtons lagar. Vem av er är Albert? Vem av er är Albert? Jag skulle bara meddela att Albert fått Nobelpris för sin jävla uppsats. Men tro inte att vi håller med honom för det. Myndigheterna står enade bakom Newton. Nobelpriset? Det betyder att det är rätt. De har förstått. Vi har rätt. Vad är det här för spex? Vem är Newton? Varför blir ni fler och fler hela tiden? Och varför är ni tvillingar? Vi är inte tvillingar. Vi blir fler och fler därför att vi har rätt. Alla som har rätt blir alltid fler och fler. Det var det dummaste skit jag någonsin har hört. Kunskap och insikt förenar människor. Det där är inte kunskap. Det är vidskepelse, skrockfantasier. Hur ser han ut nu då? Är han också en tvilling nu? Nej, men det betyder att han också står bakom oss. Innerst inne. Jag står inte bakom någonting. Okej, det kanske ligger någonting i pojkens uppsats, men bara för att det är logiskt behöver det inte vara rätt. Ja, men det var väl själva satan också! Jag menar, om det inte finns några jobb, då blir jag ju arbetslös. Det är logiskt, eller hur? Men det behöver ju inte vara rätt för det. Men om det finns jobb och du blir arbetslös, det är ju inte logiskt. Men det kan ju vara rätt i alla fall. Rätt åt dig, mina jag. Ni ska inte vara oförskämd, fru Einstein. Jag är en hederlig tjänsteman som försöker upprätthålla ordning och reda. Men vad är det lilla Albert har gjort som är så hemskt då? Jo, han menar att om man har två tvillingar och skickar ut den ena i rymden med ljusets hastighet och låter den andra stå kvar och vänta, då är han mycket yngre när han kommer tillbaka och han har varit ute och åkt än han som står och väntar. Det är Einsteins tvillingparadox. Det var det dummaste skit jag någonsin har hört. Varför kan du inte vara som vanligt folk och sparka boll och jaga fruntimmer och dansa och supa och svära? Det begriper ju en idiot att det måste vara fel. Skulle tiden gå olika fort beroende på var man befinner sig i universum? Nu ser du ut så där igen. Det gör jag inte alls. Okej, det kanske ligger någonting i det då. Vi säger det. Men vad har vi för glädje av det i så fall, va? Pugge fick ju Nobelpris. Det är väldigt roligt. För oss. Det kommer att bli fruktansvärt svårt att leva i framtiden om det ska vara på det här viset. Vi kommer ju knappt veta vad klockan är. Newton kanske hade fel, men det hade varit mycket lättare att leva om han hade haft rätt. Fru Einstein. Han har ju haft rätt hittills och det har bara varit ett helvete hela tiden. Vi får väl se. Låt inte hoppet fly. Snart tänds återlågan på en ny arena och välsmakande elitsportare kommer att spänsta med sina fiberkroppar i ädelkamp om medaljer och målsnören så att du återväxer fast i tv-fåtöljen och jublande konstaterar att smaken inte alls är delad som baken utan fast mera som en enda stor slät julskinka plaskande omkring i sitt entydiga spad. Dräk inte förutsättningarna för denna njutning över bord i desperat förtvivlan över att längtan blir dig för lång. Utan håll ut och försök att finna glädje även i det simplaste skalbaggsprogram. Till du vet ju att ljuset snart når fram då skalbaggar byts mot häcklöpare och trafikmagasin mot volleyboll.